winning, isn't it? What? Oh. Vill du inte bada? Oh. Jo, du måste bada. Kom då! Ja, bada! Oh. Whisky! Oh. Whisky! Kom! Kom då! Kom! Bada! Kom med! Oh. Whisky, kom nu! Oh. Jo, det är skönt! Bada så blir du ren och luktar gott! Kom! Oh. Ja, men du luktar med hund! Det är dags att bada, Whisky! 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 Kom då! Ja, kom då! Duktig kille, ja! Kom här! Här borta! Kom! Kom då! Du vill verkligen inte bada, va? Whisky! Vill du inte bada? Va? Kom! Bada! Kom då! Kom! Kom! Whisky! Okej, du slipper bada. Du slipper.